75-7, dagens dubbel 2, V55 och V31. Silverdivisionen försök 2. Här har vi 12 ekipage bakom bilen som har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet, de är iväg i V5-avslutningen. Snabb ut nummer 1, Traculent. Här kommer 4 Crowns Banker. 1 Traculent leder, pressad av 4 Crowns Banker. Galopp 1, Traculent. 4 Crowns Banker tar då ledningen. Följd utav nummer 5, Organic Value, som tredje. Nummer 3, Perfect Toll. Nummer 3, Perfect Toll. Favoriten är på väg framåt i andra spår. När vi diskvalificerar nummer 1, Traculent, Johnny Takter. Ur den första kurvan till 500 meter med 4 Crowns Banker i ledningen, halvarvet på 10,1. Först i andra spår, 3 Perfect Toll i rygg på ledaren, 5 Organic Value, andra utvändigt 2 Harry Heathrow, tredje inför 9 Prons, tredje utvändigt 10 Conchita Exclusive, fjärde invändigt 12 Avalon Spider, som fjärdest i andra spår nummer 6 Sune Palema, där bakom 8 Joker Stursk som nu börjar ett avancemang i tredje spår, allra sist i fältet nummer 7 Main Kronos. Ut på den sista bortre med 4 Crowns Banker i ledningen, 3 Perfect Toll på utsidan, där bakom på innerspår nummer 5 med Organic Value. I tredje spår 8 Joker Stursk, varvet på 13,2. Strax in i slutsvängen då i V75-avslutningen, 4 Crowns Banker leder, har 3 Perfect Toll på utsidan. Där bakom följer 5 Organic Value, i andra spår 2 Harry Heathrow, nummer 3 Perfect Toll lägger press på nummer 4 Crowns Banker och grepp i andra spår vid upploppets början. Klockan ringer för 3 Perfect Toll. Bakifrån försöker 10 Conchita Exclusive. Galopp 6 Sune Palema. Nummer 3 Perfect Toll har tagit över. Har drygt 100 meter till linjen. Bakifrån jagar 10 Conchita Exclusive. På stretchen kommer 9 Prons. Men Svanstedt kommer att avsluta V75. Han sitter bakom 3 Perfect Toll. Resultat lopp 11, V75-7, dagens dubbel 2, V55, V31, silverdivisionen försök 2. Här segrade nummer 3 Perfect Toll och Åke Svanstedt. 2 blev 12 Avalon Spider Roger Malmqvist. 3 blev nummer 10 Conchita Exclusive Peter Ingves. Ordningsföljd 3, 12, 10. Segrande Perfect Toll är uppfödd av Claes Mårtensson och Sonja Mårtensson, ägd av HB Perfect Toll i Tollarp, tränad och körd av Åke Svanstedt, som nu finns i vinnarcirkeln tillsammans med ägarrepresentanter. Dags för prisutdelning. Varsågoda. Ja, man kan ju konstatera att Svanstedt har haft en bra dag. 3 V75-segrar och lärlings-SM till Anders. Ja, det får vi vara nöjd med. Ja, det måste ni verkligen vara. Hur nöjd är du med Perfect Toll? Ja, det, han går ju bra varje gång, det gör han. Det är en riktigt bra häst. Hur tänkte du under loppet?
Vad sa du? Vad hade du för tankar under loppet? Ja, det var att han skulle gå felfritt i starten, för det är väl han har varit besvärlig med när han har framspår bakom bilen då. Men han höll sig lugn och var ganska snabb också. Det är bra. Ja. Du, vad säger du om Sebastian K då? Ja, han blev trött. Okej, okay, det är den enkla förklaringen. Ja, det var lång distans och kom en dålig position. Och ska han orka lång distans kan han säkert ha ett bra startspår och få en fin löpning då. Men idag blev han trött helt enkelt. Och trots det så har du haft en toppen dag igen på HB. Ja, hästarna går ju otroligt bra. Jag tittar lite här efter Rickard. Vågar han komma upp i vinnarcirkeln eller? Kom nu Rickard! Rickard Svanstedt som är på svensexa idag i snygga kläder. Rickard, har du haft en bra dag? Ja, jag vet inte vad jag ska svara på det faktiskt. Vet du att pappa har vunnit 3 segrar på V75 och Anders lärlings-SM? Har du koll på det? Ja, det har jag full koll på. Vad har du gjort idag då? Vad står det här? Svanstedt stall, 10 kronor eller en puss. Hur många pussar har du delat ut? Dåligt med pussar. Okej, hur många tips har du sålt då? Dåligt med tips också faktiskt. Vad säger de kläderna du har på dig? De här tightsen tycker jag är snygga. Jag är tveksam till hela konceptet faktiskt. Hade du också sån här galen svensexa, Åke? Nej, det var lugnt. Är du stolt över din son när du ser han i de här fina kläderna? Nej, jag tycker synd om honom. Han tycker synd om dig. Vad ska ni göra resten av dagen då? Jag vet inte vad de har planerat. Jag vet inte om jag vill veta. Var det du som friade eller? Ja, det kan man säga. Räknar du med det här då? Nej. Men sånt man får stå ut med. Vad står det här då? Jag vågar inte ens läsa det där. Hej, jag heter Rickard Svanstedt. Vem är Björn Goop? Ja, det är inte jag som har skrivit. Okej, okay, fortsätt att ha en trevlig dag då, Rickard. Och grattis Åke till alla segrar. Ja, tack så. Familjen Svanstedt i vinnarcirkeln efter V75:s 7:e avdelning och segern med 3. Perfekt 12. Sigrid Flering, lopp 11, V75-7. Dagens dubbel 2, V55 och V31. Silvidivisionen, försök 2. Här kommer Perfect Toll, tränad och körd av Åke Svanstedt. Vi